Mysigt! Grymt va? Ja. Skönt att vara igång på peppen. Så himla fint. Här är Thomas! Hej du Thomas, bra för dig i pisterna. Ja, det är ju kanon det. Ja. Ja, det måste jag säga. Riktigt bra. Och imorgon kommer det bli ännu bättre, så har vi förresten en gång till. Liksom. Just det, imorgon fredag är det premiär. Då öppnar vi 12 pister på kläppen. Det är bra, 12 pister, 7 liftar. Strålande.